kommer då här och har cirka 100 meter kvar till start. Så att nu har gått invändigt, så är det nummer 1 Without to Doubt. Där utifrån kommer 3D Sprintbar 4 Nugget Zone i en tuff körning om täten. Sedan är nummer 2 Lucifer Boko. 3 hästar i bredd här genom den första svängen. Invändigt så är det nummer 1 Without to Doubt. Så kommer favoriten 3D Sprint baroktar över täten i andra spår som första häst nummer 4 Nugget Zone. Följt av nummer 5 Larry Wood. Sedan följer som trea på inne nummer 2 Lucifer Boko har i sin rygg 9 Chestnut. Invändigt läge till 8 Winner Brodde, sedan längre ner första 500 meterna på kilometer till den är 08,6. I andra spår längre ner sedan nummer 11 Red Mile Brodde. Finns just nu som fyra i andra spår och framför sig nummer 10 Tears in Heaven med den pigg nummer 3 Dea Sprintbar. Alessandro Gocciadoro leder och drar undan fram i täten tillsammans med favoriten i loppet 3 Dea Sprintbar. Första kilometern ska alldeles strax passeras med det ryggenvarande nummer 1 Without a Doubt. Sedan följer 2 Lucifer Boko. Först i andra spår jobbar hela tiden 4 Nugget Zone. Kilometern har passeras på en 11,8. Nummer 3, Dea Sprintbar, följt av nummer 1, Without a Doubt, 4, Nugget Zone, får göra jobbet utvändigt, har i sin rygg 5, Larry Wood, sedan 10, Tears in Heaven i dennes rygg. Fjärde par utvändigt sedan nummer 11, Red Mile Brodde, följt av nummer 7, Kayla Westwood från sista position, angriper 12, Laredo Boko. Fjärde par invändigt nummer 9 Chestnut, femte inne nummer 8 Winner Brodde avslutar gör 6 Game Brodde. Ut på långsidan 1500 meter är passerade på en 12 blankt. För ledande nummer 3 Dea Sprintbar med utvändig hela tiden nummer 4 Nugget Zone. I rygg på ledaren finns ett Without a Doubt. Sedan 2 Lucifer Boko provar nu i spåren gör nummer 5 Larry Wood men har allt jämt en bit fram till ledande nummer 3 Dea Sprintbar. Följt av ett Without Out doubt. Där bakom utan lucka att få Lucifer Boko men favoriten nummer 3 Dea Sprintbar har en klar ledning och rycker nu. Nummer 3 Dea Sprintbar, då kommer luckan för Without a Doubt som provar. De kommer då här den sista biten in mot mål med nummer 3 Dea Sprintbar.